att slå den här första hörnan i matchen från vänster. Kommer in här mot första stolpen. Det var en bra variant. Och här kommer avslutet och det är mål! Direkt, det är bara 1:18 på klockan. Och vi har 1-0 för Norrköping. Vilken smakstart. Och det är Lars Krogerson som är sist på den här bollen. Efter inte ens 1,5 minut spel så gör Norrköping mål. Vilken mardrömstart för hemmafansen på Södertälje Arena. Definitivt en intränad variant. Lars Krogerson först skrinar på första ytan som gör att det blir en touch på första ytan och så kommer den andra boll in och sen en liten halv oren träff med vänster, men det räcker för att göra mål. Jan Andersson erkänt duktig på fasta situationer. Tydlig intränad variant där man får utdelning tidigt. Och Thorvaldsson störtar mot den här bollen men når inte fram och gjorde sig lite illa sen när han kolliderar med Garaccia. Här ser vi Jan Andersson. Ska vi se då på Andreas Johansson som inte skjuter av den och spelar in istället. Nyman nickar vidare. Här är Wiklander. Här är Khalili! Det är 2-0 för Norrköping. Den här gången gör han mål. Som han inte gjorde mot Åtvidaberg. Men här ger han Norrköping ett steg närmare segern. 2-0 kommer Imad Khalili. Kvarten kvar. Ja, återigen i samma med en fast situation. Andreas Johansson vinner den andra bollen och sätter in den diagonalt och så nickas bollen tillbaka in i nästa läge. Här ser vi att det är en utboxning. Men vinner Norrköping den och så ska vi se vad som händer där. För det är en duell här i mitten. Där. Ja. Den skulle jag titta lite extra noga på. Det är en arm och en liten knuff involverad. Där! Ja, visst. Det är en frisparkssituation där Syrianska bör få frispark där det är för mycket armar involverade från Norrköpingsspelaren. Och det är därför också som det var starka reaktioner från läktaren. Jag såg inte den förrän jag såg reprisen här nu efteråt, men det ser definitivt ut som en frisparkssituation. Kan Syrianska komma tillbaka då? Men Saleh här ute lägger in den bollen. Ja, visst kan de göra det! Oj! För här kommer svaret och det kommer omedelbart. Är det George Morad som är sist på den? Eller är det nyinsatte Massi? Någon av dem är det, för det är Morad som tar bollen och springer på Ben Strömberg manér med sin hästsvans fram och lägger bollen på punkten. Men jag tror att det här är Robert Massi som gör sitt andra allsvenska mål 2012 när han nickar in det här målet. Ja, men Salles förarbete också på inlägget var läckert och så beslutsamt löper han stenhårt från sin höger mittfältsposition. Startar från bakre ytan och löper beslutsamt in centralt och trycker dit med hjälp av...